medan om du petar någon på armen, låt oss säga när du kastar pilar på dagen. Rättar vi till nu. Här har vi så Tyson som har bollen, spelar 1-1. Nice. Ja, det är ett bra high-low spel utav Kalmar och Tyson lägger i den där. Bra pass utav Tobias. Kommer den igen? Ja, Jan har spelat med såna. Oj. Ja, det tänder ju.